Är över. Och vi säger Välkommen, till Olof Lund. Ja, Det blev en stor, stor förlust. Vad sjutton ska man säga? Rent ja, det är ju klart att det är lite pinsamt. Det ska vara stor skillnad på Real Madrid och Malmö FF men inte så här stor skillnad. Men tiden hann ikapp här, den här årgången av Malmö FF. Första halvan av Champions League gruppseger gjorde de okej okay, men nu 0-17 på tre matcher och borta. Ah, det hann inte ikapp. Det blev för stor omsättning sedan ett år tillbaka. Och, Snöpligt slut för det som nu lämnar klubben. Sammanlagt då, sammantaget, om du ser på, på Malmös placering då, sist, hade du räknat med det? Ah, det får man ändå säga. De hade en chans att kanske hota Shakhtar Donetsk. Det är väl framförallt allt den bortamatchen som, där man klappade ihop som sticker ut, som är riktigt dålig. Sen är det ju för stora resultat. Men man får inte glömma Real Madrid omsätter mest i hela Europa. Paris Saint-Germain fjärde klubb som tar in fjärde mest intäkter. så att Det ska vara enorma skillnader. Sen är det ju inte roligt och det svider. Ju. För Johan Viland som stod i mål trots en hjärnskakning, kanske lite tveksamt la hjälmen efter eh, halvtid och... Eh, ah, illa. Mm finns det inga svenska lag nu i Europa League? Nästa säsong så är det Norrköping som ska kvala då till ett gruppspel. Vad tror du? Hur långt kan de gå? Ja, de går in i andra kvalomgången. Ska de klara vad Malmö gjort två år? Det är frågan. Jag hade med Jan Andersson i min podd denna vecka. Det rätt intressant att Han pratade om att köra med samma spelidé som man kör i allsvenskan vilket är rätt offensivt och öppet spel. Och frågan är om det kan bära till Champions League. För Det är inte lätt att ta sig dit. Innan Malmö gjorde det. var det ju 14 eller 14 13 år där inte svenska lag hade nått Champions League Gruppspel. Vad tror du då om Norrköping? Jag tror att de får svårt. Sätt. De kanske tappar någon spelare och har inte riktigt resurser att ersätta. så att Det blir en lång väg till Champions League för Norrköping. Och Zlatans PSG då alltså också till åttondelsfinal. Tror du att han kan äntligen gå hela vägen? Det är inte omöjligt. Det känns som att de, han är ju i strålande form, gör mål igen. och känns som att de har höjt sig ett snäpp. så att De kommer vara med långt fram i vår. De har i princip redan avgjort franska ligan. så att Räkna inte bort att han får höja den där Brooklyn till slut. Tack så mycket. Tack. Olof, oj